En trist inledning på nya året. Drottning Margrethe har sorg. Den danske regentens älskade släkting har oväntat avlidit. Drottning Margrethe, 82, har det riktigt tungt just nu. Hennes familj är splittrad efter beslutet att prins Joachims, 53, barn blir av med sina prins- och prinsesstitlar. Beskedet kom i höstas och både prins Joachim och hans son prins Nikolaj, 23, som även kallas modellprinsen, har offentligen uttryckt sitt missnöje. Kungen och Victorias fina återförening efter krisen. Drottningen själv har inte talat överhuvudtaget med sina barnbarn efter att hon i september gick ut och meddelade förändringen som trädde i kraft efter nyårsafton. Nu kommer nästa dråpslag mot den älskade dronningen. Greklands ex-kung Konstantin har avlidit. Han blev 82 år, ex-kungen avled efter ett sjukdomsfall. Hans sista tid kom att präglas av en kamp för hälsan, men dödsfallet kom ändå oväntat och plötsligt. Så mycket kostar drottning Silvias nya lyxväska. Drottning Margrethe stod mycket nära Konstantin. Han var gift med Margrethes syster prinsessan Anne-Marie, 76. En gång i tiden var danskan Greklands drottning, men 1974 avskaffades monarkin i landet. Ex-kung Konstantin levde ett dramatiskt liv. 1967 ledde han en misslyckad kupp mot den dåvarande militärjuntan i Grekland. Kuppförsöket innebar att kungen och hans danska drottning tvingades fly till London där de levde i många år. Drottning Margrethes comeback efter familjebråket. Paret flyttade åter till Grekland 2013. Förra året bosatte man sig permanent i Aten och där, i sin älskade hemstad, dog ex-kungen. För drottningen Margrethes syster är sorgen tung. Prinsessan Anne-Marie var bara 13 år när hon träffade den stilige greken. Och vid bröllopet 1964 var hon bara 18 år. Ex-drottning Anne-Marie har även starka kopplingar till Sverige. Kung Carl Gustav, 76, är kusin med henne, rapporterar Svensk Damtidning. Prins Nikolas besvikelse över drottningens hårda beslut. Beslutet, Victoria lämnar Haga slott efter storbråket. Prins Carl Philip förlorar kungliga arvet.